Hej, jag heter Carl Heath och det här är den fjärde videon för uppstartsmöten och uppstartsaktiviteter i projektet Makerskola. I den här videon så kommer jag gå igenom vad som krävs och vad man behöver tänka på när man drar igång en specialiserad testbädd i Makerspace i skolan eller Makerskola-projektet. I de tidigare videorna har vi gått igenom bakgrunden till projektet, mål och syfte. Vi har pratat om processer och vi har pratat om olika verktyg vi använder. Och i dem kan man få en bred bild av projektet. Men i det här sammanhanget så utgår jag ifrån att man är lite bekant med det. Och vi kommer titta på just vad det innebär att dra igång en specialiserad testbädd. Vad är det då för saker vi tänker oss att man behöver göra för uppstartsaktiviteter? Ja, till att börja med så kommer ju det här projektet inte fungera utan att det finns personer som befolkar det. Vi kommer ju behöva partners som har ett engagemang för de olika delarna av projektet. Och inför projektets uppstart så har respektive partner sagt vad de kan tänka sig att vara intresserad av att bidra med om man har ett fokus på förskola eller grundskola eller man är ett science center eller vad det kan vara för någonting. Det går såklart bra att ändra på detta under resans gång. Men som det är så har vi en hygglig spridning i varje fall även om vi saknar lite aktörer inom vissa områden. Och vår förhoppning är att kunna fylla på efterhand också. Och om man är en medlem i projektet som är lite större skolhuvudman så går det ju såklart bra att bjuda in flera grupper eller individer att ta del av olika testbäddar. Så att man har lite verksamhet i gymnasieskolan, lite verksamhet i grundskolan eller vad det kan vara. Så hur gör man då för att komma igång när man startar igång en testbädd? Ja, till att börja med så behöver man ju sätta sig in i projektet och dess bakgrund givetvis. Men sen handlar det också om att identifiera personer att bjuda in i ens verksamhet som man tror kan bidra och vara en del av det här innovationsarbetet. Att utveckla nya processer och metoder, läroplaner, sätt att tänka på vad det kan vara i projektet. Och att då bjuda in dem till att vara med i en särskild specialiserad testbädd. Så när en projektmedlem har identifierat en eller flera sådana personer så får det till att bli en kontakt med Lars i Sollentuna, Lars Glimbert, eller mig för att hjälpa till att koppla in de personerna som ska vara med i respektive del av projektet. Det är inte omöjligt att vi kommer göra en särskild liten procedur för det för att underlätta för allihopa hur det går till för att få med någon i projektet så enkelt som möjligt. Men det blir viktigt att de här personerna också kommer in i och tar del av de olika verktygen som finns. Så när personen väl är inbjuden så gäller det att fundera ut vilken testbädd man ska vara i och givetvis bekanta sig framförallt med de fysiska verktygen och digitala verktygen som finns i det här projektet. Och kanske särskilt viktigast är att bekanta sig lite grann med hur Trello ser ut och fungerar. Det kan handla om att gå med i Facebookgruppen Makerskola. Och likadant få tillgång till Google Drive så att man kan ha tillgång till att dela dokument där. Och sen börja utforska skapa.how för att se hur den miljön ser ut. Värt att notera i det här sista fallet är att skapa.how är i beta. Den är inte en färdigutvecklad produkt än. Så upptäcker ni buggar eller saker som är konstiga på skapa.how så hör gärna av er så kan vi föra det vidare så att sajten utvecklar sig och blir bättre. Så när man har bekantat sig med de här olika verktygen då är nästa steg det är att vi kommer boka in ett första möte med respektive testbädd. Och under det här första mötet som kommer ske via Google Hangout så kommer vi gå igenom mera konkret vad det innebär att jobba i den här testbädden. Hur vi kommer mötas, hur processen kommer gå till när vi jobbar i Trello och så vidare. Och då tror jag att för de flesta kommer
projektet att klarna väldigt mycket när vi har kommit till den konkretiseringsnivån, att vi ser hur vi kan jobba för att dela och inspirera varandra rent praktiskt från ett klassrum till ett annat och från en skola till en annan. Så de primära uppstartaktiviteterna för respektive projektpart, det är att i sin verksamhet ta reda på vilka personer som kan och vill vara med i projektet. Att för alla inblandade i er, hos er organisation komma igång och ta del av de här verktygen. Och att sen boka in ett första möte. Och vi hoppas på att kunna ha de här specialiserade testbäddarna igång nu under den närmsta månaden eller månaderna. Det kommer ta sin tid för alla att hitta sin ordning och få i ordning på alla strukturer och så vidare. Och hellre att vi gör det sakta men säkert än att vi rusar in i någonting och skapar förvirring. Så det är så vi tänker kring den här uppstartsaktiviteten, och vi kanske återkommer lite längre fram med mer information kring antingen verktygen eller hur saker och ting går till, beroende på hur ni uppfattar de här videofilmerna och vad för ytterligare information ni kan tänka er att behöva. Så vi ses i projektet längre fram, och säg gärna hej på Twitter och Facebook och dela och engagera er. Ha det gott!